Det sista jag vill säga är att jag tror Maria är den andra exet jag faktiskt har aldrig släppt under mina dåvarande förhållanden med andra tjejer. Tänkte jag en del på här. Men mitt rökande har blivit värre och Kimiko tycker inte om det. Hon snusar ju som sagt och så det därför. Och jag vet, jag har ju haft lust att bara försvinna nu. Det sista igen. Men hon väntar redan på mig. Att jag ska komma hem. Hon ska se när jag kommer till parkeringen. Så ska hon komma ut. Hon kommer nog förmodligen sova över. Och vad är det känsla på? Hon gör det för min bästa, för min hälsa skull och för mitt bästa, för att jag vet att jag kommer att svika mig själv. Jag vågar inte säga det till Nathalie eller André heller. Jag gör det här på YouTube. Jag vet, de tittar ju inte på vad jag gör. Så. Som sagt, jag och Maria var ihop i 2 månader, i 10 år sedan, och det var den tiden jag slog så. Så när den killen tog henne ut rätt under näsan på mig så dängde jag ner den. Jag slog inte ihjäl den då. Men det slutade upp med att jag och han blev vänner. Vi är inte jättebra vänner då, men vi är vänner. Men hon kom tillbaks typ och skrev så här, fan vad coolt att se det i action. Minns jag så. Men hon ville inte ha mig tillbaks då. Och Rebecca, det gick ju bara skit, för hon tänker bara på sitt ex och nu tänker hon bara på sina andra vänner. Så det står ju mig det med.